Hedda Matilda Stiernstedt föddes 3 december år 1987 i Stockholm, där hon fortfarande bor. Hon är en svensk skådespelare och har fått många blickar på sig ju med hennes roll i SVT:s storsatsning Vår tid är nu. Där spelar hon rollfiguren Nina, som är 45 år gammal, det vill säga 15 år äldre än henne själv. Cool, men Hedda Stiernstedt har inte bara gjort succé i Vår tid är nu. Hon har även medverkat i stora filmer som Monica Zäta, Studentfesten och Kurt Wallander. 2018 vann Hedda Stiernstedt Kristallen för årets kvinnliga skådespelerska, för hennes prestation i just Vår tid är nu. Men visste du detta om Hedda Stiernstedt? Tidsoptimist Stiernstedt är en tidsoptimist utan dess like. Oavsett om det handlar om ett möte eller att hinna med ett flygplan så är hon lika dålig på att komma i tid, berättar hon för Elle Magazine. Men när det handlar om jobb blir man oftast hämtad och skjutsad, så där är hon nästan aldrig sen. Drömde tidigt om skådespelaryrket. Redan som liten flicka drömde Hedda Stiernstedt om att bli skådis. Hon träffade nyligen en barndomskompis som hade kvar sin gamla Mina vännerbok där hon hade blivit frågad om drömyrket. Svaret var enkelt: skådespelare. Jag visste inte hur man blev skådespelare, jag trodde inte det var något man valde själv, utan något man blev vald till. Jag var övertygad om att det bara hände folk som var fantastiska. Jag hade oerhört lågt självförtroende och kunde inte tänka mig att skådespeleriet kunde hända för mig, berättar Hedda för Elle Magazine. Musikvideo. Det är inte bara i film som man kan se Hedda Stiernstedts ansikte. Nej, hon gör sig nämligen bekant i 2 minst sagt kända musikvideos. Kanske har ni sett henne i Adrian Luxe musikvideo till hitlåten Can't Sleep, eller varför inte Avicii's Monster Hit Addicted to You, där hon dessutom var blondin. Otippat va, ingen plan B. Det finns ingen annan plan för Hedda än skådespelaryrket. Hon vågar dock inte riktigt hoppas på att det är ett heltidsyrke som hon kommer ha för resten av sitt liv. Om det skulle gå åt pipan så vet hon inte riktigt vad hon skulle syssla med, men hon har alltid tyckt att det låter kul med finsnickeri. Candy Crush Stiernstedt går ofta upp ganska högt i varv. Exempelvis när hon övar in repliker och triggar fram olika känslor. När det blir på tok för mycket måste hon vila hjärnan, som hon gör med en spelkväll. Inte sällskapsspel med någon annan, utan kvällen ägnas då helt och hållet till att spela Candy Crush på mobilen. Hedda Stiernstedt gästar kvällens Helenius hörna som sänds 21. Nyheter 24 har tidigare skrivit om några saker du kanske inte visste om Sanna Nilsen. Det kan du läsa mer om här.